Alltså den med bananen tjus du vet ha? Tja bitat du, han bananen så kommer hon här för majmonierna i sen. Bara kors igen är mer tjus dum, knas jag. Skulle gå i nätt se om detta eller så ni livar strömmar som pengar. Med mun. Är det en fejl? Hela skoltid, vad gjort. Alla gillar att jag känner med henne, så man hånglar krut sig lite upp. Han är det jag tror, va? No, den ger jag magar i allihopa. Super! Upp här, det är gjort.